13.53 för matte 2c, matte 2bc vux 5104. Eh, ser ni bilden där? Eh, vi skulle leta efter eh, hur mycket är bricka, och sen mutter och bult. Eh, ja, ska vi titta. Därför de har använt bricka som först nu så tar vi x. Skriver här. X är bricka i gram. I gram, det betyder hur mycket den väger. Och i är mutter. Där i gram också. Och sen Z har vi bult i gram. Och Nu ska vi titta på vår nu då. Det första som ni ser här, hur många hur många bricka, det är bara en. Så x eh, det, till vänster tänkte jag. Och Hur många mutter är det två? Så två X är två i. och två bultar är lika med 159 gram. Den andra är höger, högst upp tänkte jag så har vi hur många brick. Det är två brickor. Hur många mutter? Det är bara en. Och det är bara en. Så, en... Nej, Z ska det vara. En bult som är 126 gram tillsammans. Och den tredje är ingen bricka. Så har vi inte den. Men ä, mutter är tre stycken. Ä, och sen, vi har bara ett där nu då. Och tillsammans är de ä, 96 gram bara. Okej, okay. eh, som ni ser nu kanske, kanske jag pekar den här. Om vi ger namnet på dessa nu då, jag ska bara ta en, en annan penna så att ni ser att den här är ettan, den här är tvåan och den här är trean. Om ni ser kanske, är att om jag adderar ettan och tvåan och sen subtraherar jag med trean, så ser ni att i blir noll. Och sen om jag adderar ettan, ena tvåan och trean så ser ni att det blir z blir noll. Jag vet inte om det är rätt, rätt förslag men ja, det är bra att börja där. Men det går bra också att använda bara ettan och tvåan från början. Ja. Jag tror vi gör det. Okej, okay. vi använder ett En annan penna. Vill jag inte ha svart nu. Ett och två. Ett och två. Vi ska eliminera. Vad vill vi eliminera då? Vill vi eliminera? Hoppas jag att vi kan eliminera x och y samtidigt. Nej, y och z samtidigt. Okej, okay. x plus 2 y plus 2 z är lika med 159. Och då har vi 2 x plus uh, y plus z är lika med 126. Så om jag multiplicerar den här med negativ 2 så får jag den igen och då x plus 2y plus 2z är lika med 159. Då får jag negativ 4x och det blir negativ 2i, då är det nu då produkten av negativ 2i och, och sen också negativ 2z, över vad bra. 126, så ser vi att vi kunde... Nej, förlåt, det är inte 126. Det måste vara 252, 5, 2. Negativ. Eh, jag skrev slarvigt där nu. Det ska bara bekräfta om det är 126. Jag multiplicerar med 2. 252. Okay? Och det här blir 0. Det här blir 0 och vi har negativ 3x är lika med 1.59. Då får vi negativ 93. Dividerar vi med 3, dividerar vi negativ 3 så får vi 31. Detta, nando, 31. Så har vi brickan då, 31 gram. Eh, Okej, okay. ska vi titta på hur kan vi hantera de andra mutterbultar då, mutter bultar. Okej, okay. vi redan vet redan vad det är x. Och om vi kan eliminera z i 2 och 3 så har vi bara x och i att ta hand om. Så jag kan ta 2 och 3. Då, Då har vi 2x plus i plus z är lika med 126. Tre igen har vi 3i där med z är lika med 96. Så att om jag säger så här, eh, jag ska se till ändå att eh, z blir... Så om jag kan använda minus istället, istället av att jag multiplicerar med, det blir lite längre eh, process då. Så att 2x minus 0 är 2x och sen y minus 3y är negativ 2 i och sen Z drar vi med Z så blir det 0 Eller lika med 126 minus... Äh, vad blir det? 96 är det 30, alltså 126 minus 96 är 30. Men vi vet att äh, brickan eller x är 31 så har vi 31 2 multiplicerat med 31 minus 2 i är lika med 30. Så har vi 62, så har vi minus 62 där. Två multiplicerat med 30 är 62, så minus 62 där. Så får vi negativ 2 i. är lika med negativ 32. Det där har vi negativ 2 det där har vi negativ -2. 2. Så får vi i är lika med, vad blir det, 16 gram. Lika med 15 plus 1. 1 12, 16. Ja? 16 gram. Och sen vi kan använda trejan för att räkna. Vi kan använda trejan för att räkna Z, eller bult. Så har vi tre i. Multiplicerar med 16 plus z är lika med 96. Den här blir 48, tror jag. Ja. Plus z är lika med 96. Minus 48 där. Minus 48 där. Så den här är 0, Så Z är lika med 96 minus 48. 48 gånger 2, det är också 96. Och Det måste vara 48. Vår, våra bultar, äh, har, äh, den väger 48. de väger 48 gram.